Hej allihopa och välkommen till en ny video på vår kanal. Idag tänkte vi visa fem olika knäppa grejer. Fem olika knäppa grejer som vi har i vår lägenhet. Jag tänkte först att vi skulle ha 10, men jag kunde inte komma på 10. Vi har säkert 10, men jag kunde inte komma på det. Så vi kör. Häng med. Du vet, vi kanske ska börja på toa. Ja. Nu har vi på tvättmaskinen här inne så det låter lite. Och jag håller på att utforska lite nya ställen och hänga tvätt i så att det ska torka. Och det ska tydligen inte vara så hälsosamt att torka i vardagsrummet eller sovrummet. Så det ser inte så kul ut, men ja, det får plats i alla fall. Oh, by the way, vi har köpt tvättmaskin. Okej, okay, vet du några ovanliga saker här? Kanske det är den. Jag har inte tänkt på den, men ja, den är lite ovanlig för det var en tvättmedelslåda och tvättmedlet är en sån. Men inte så värst ovanlig, tänker jag. Här. Tandkrämen. Kolla det. Tandkrämen här. För alltså, det blir så kletigt där framme. För alla. När man trycker. Mm. Fast vi tar bort det. Vad är det nu då? Vi kan kolla i vitrinskåpet. Vad sa du? Vitrinskåpet. Vad är vitrinskåpet? Skåpet i vardagsrummet. Stänger du toadörren så vi slipper ljudet. Vi har en stackars liten sjukling här idag. Med magsjuka, helt utslagen. Det är därför vi har bäddat in mattan och vänt på dynorna. Okej, här är mer grejer. Den där kanske, vad är det där för? Där är en flaska med alkohol i den. Vad ovanligt! Mm. Vi kan börja med den här, tänker jag. Ska du sätta det här borta då, på golvet? Kan du prata om den? Den här hittar vi i kylen. Nej. Vad heter det då? Nej, den här hittar vi i Miami. Miami. På stranden. Ja, jag hittade den. Ja, och när vi var åkte hem från Chile så hittade Nayeli den. Det är typ en korall eller någonting. Titta, inuti så är det ett kryp där. Det är en snäcka. Vänder någon. Det är en snäcka där inne. Mm. Vänder någon får vi se hur den ser ut. Man tjatade och tjatade om att de skulle ta med sig den där hem. Det var bara det att vi hade ju bara handbagage kvar. Så vi blev stoppade på varenda ställe, överallt, och de skulle kolla igenom och undersöka den här stenen, eller korallen, snäckan. Då vi bara svor och svor och svor. Men nu är den här i alla fall hemma hos oss. Mm. Den är fin? Ja, helt fin. Jag ville ha hittat den i vatten, jag hittade den inte i vatten, jag hittade den på sanden när jag grävde. Mm. Så jag såg det här så skärde jag mig. Sen sitter vi och skär mig på, och då det, så glömde jag upp det, så det var lite bit, och sen såg jag korall. Mm. Så sa jag, mamma, får jag ta den här? Nej, nej. Så sen övertörde jag dem. Mm, vilken tur då. Ja, men det är så att det var hon som hittade den, men det var jag. Mm. Jag ska visa dig. Du behöver inte kolla på allt mer. Är den här? Det är den här. Det var inte den. Då är det den här stora. Det är också Santi som har fått när han döptes. Vad är det för något som är? Stora kräftar. En igelkott.
Nu ska vi se. Vad var det som var konstigt med det? Det är inte med det. Lör inte. Mamma! Jo! Kolla här. Nu är det risk för äckelvarning. Titta här. Någon som kan gissa på vad det här är? Jag kan. Vad är det? Det är hans gamla grislang från när han föddes. Det är hans navelsträng. Det är en tippe som är kvar. Sparar du den? Ja, jag sparar den. Hur är det? Jag vet inte. Så är det Santis navelsträng. Ja. Det sparar inte min. Nej. Det är jättekonstigt, mamma. Det är jättekonstigt att ha den kvar. Tycker ni det är konstigt? Här är våra nästa. Kolla vad som rymmer sig här i hörnet. Zlatan, en 50x70 stor tror jag den är. Affisch på Zlatan. Ända sedan vi flyttade in i den här lägenheten, vi har bott här i ett år nu, så har vi inte hittat någon plats till den här. Så den står där. Den hängde där först. Den hängde där den hänger, men det kändes inte aldrig riktigt bra. Så... Jag tycker vi borde hänga den. Så den står där så vi ser den. Kanske aldrig kommer upp. Kanske borde vi ge den till någon som uppskattar den. Nej, jag kan ha den i mitt rum. Zlatan Ibrahimovic. Hej. Okej, ska vi gå vidare? Ja. Det var fyra. Med Zlatan var det fyra. Varför har vi en affisch på Zlatan då? Mm-hmm. Varför har vi en affisch på Zlatan? Han ser inte ut som pappa. Nej, inte därför. Varför då? För att han är en inspirerande person som har tagit sig långt från ingenstans. Kämpat dit han är. Tycker han är snygg? Mm. Kom nu. Något som kanske inte alla har. Det finns i den här lådan här. Vadå för något? Kolla här. Ja, vad är det för något? Jag har levt jättelänge. Man lägger korvar här. Man lägger korven i här. Här är din korvhållare. Man lägger sina korvar här. Det är jättemånga. Här. Oj. Jag vill göra den så här. Korven där. Jättebra. Man kan lägga ner den typ om man käkar korv. Jag vill sortera det här. Okej. Det går inte längre. Och alldeles med olika storlekar. Jag tänkte precis på det. Det får vara en bonus då. Vi har två kommer gå till köket. Vi har ju en till likadan som jag pennar i. Jag fick faktiskt som i födelsedagspresent av Victors mormor innan vi åkte här från Chile. De här eller? Den här? Det är egentligen en mugg som man dricker matte i. Jag pennar i den andra. Man ska dricka matte i de här. Det är sån här, ska vi se, jag tror vi har lite matte kvar. Så vi kan visa. Sydamerikanskt. Så jag kan öppna och visa. Mm. Så här ser det ut. Det är typ... Så här. Mm. Oj, nu svällar du ner. Mm. Men du. Mamma, ingen! Nu ser jag. Traditionell... Vet du vad det står? Vad det är? Traditionell sydamerikansk koffeinhaltig dryck. Svenska. Jag är inget fan men Victor gillar det. Jag är inte fan av det. Mm. Är det en till grej, mamma? Så häller man i matte här, så, här då, utan sin klocka och allting här i. Den eller den. Och sen har man med en sån där sugrör, metall med typ en sil på ena sidan. Så dricker man det. Så man gör typ en, vad ska man säga? Ja, omsluta den här skeden med det. Svårt att förklara. Hur så gick ni vit? Vilken var mest ovanlig? Korallrevet. Tycker du? Ingen riktigt sånt korallrevet eller tandkräm i en tvålgrej. Var det kul? Det blev en ganska kort video, men... Det är bara för att mamma inte kom på några mer grejer. Alltså, den där med tvålen, det är egentligen ett lifehack. Vad är lifehack? Det är typ sådana saker som man har i sitt liv som ska göra det lättare. Så du fick reda på det?
Ja, så det är ett lifehack. Det är ju, ja. Vem fick du reda på det? Jag såg det på internet. Åh, hej då allihopa! Ja, nu ska jag säga hej då. Mamma, kan du göra en mugelsoppa nu? Nu ska jag göra det. Ska du säga hej då först? Hej då! Tack för att ni tittar på den här videon. Så hoppas vi att det inte dröjer så länge tills nästa gång. Hej då, ha det Det här är ganska bra! obehagligt, titta. Usch, hör ni? Har ni sådana ovanliga saker hemma? Hej då! Kanske inte. Hej då!